du stiger upp från frukostbordet med kaffekoppen i din hand. Kämpar folket i Kambodja för att befria sitt land. Allting som du gör i solidaritet. Under tiden som du jobbar för att tjäna ditt levebröd, försvarar bönderna i Laos sina skördar med gevär. När du åker hem på bussen från ditt kontor eller din fabrik, bygger folken i Indokina upp en framtid utan krig, utan imperialism eller utsugning av den andre. Ett land i oberoende efter sekler av förtryck. Om insatt allt du gör har enorm betydelse, allting som du gör i solidaritet. Om du tror att kriget är slut så bedrar du dig svårt, för krigen kommer att vara så länge imperialismen består. Och folken i Indokina kämpar även för oss, liksom varje folk som är förtryckt måste ta till vapen och slåss. Och nu när tredje världens massor börjar resa sig ur förnedringen, måste du bestämma dig hur du ställer dig i striden. För du är antingen en del av problemet eller lösningen, och det finns ingen lösning under imperialismen. Den ska sopas bort som när en stormvind sveper jorden, när de förtryckta folken reser sig och kastar sina ok. När du kommit hem och ätit middag, är du trött av dagen? Liksom kampen i Indokina har betydelse för dig.